Hej och välkommen till Plugg efter plugget online. Det är geometri som gäller och det är enhetsomvandlingar som gäller den här gången. Jag tänkte visa två exempel på hur man gör om mellan olika enheter så här. En som handlar om kvadratenheter, alltså där det är upphöjt till 2. Och så ett exempel där det handlar om kubikenheter, där det är upphöjt till 3. Första exemplet är, då har jag 450 kvadratdecimeter. Och så kolla hur många kvadratmeter det är samma sak som. Alltså 450 stycken såna här kvadratdecimeter. Och så ska jag kolla hur många kvadratmeter det är. Och då ser vi att vi går ifrån en mindre sort till en större sort, eller hur? Okej, då måste vi veta först. Vi gör så här, vi glömmer att det står 450. Tänk inte på det. Utan vi tänker bara på sorterna. Kvadratdecimeter och kvadratmeter. Och så funderar vi på det här med förhållandet. Hur många kvadratdecimeter kan det tänkas gå på en kvadratmeter? Och då kan jag faktiskt skissa upp väldigt grann också. Jag tänker en kvadrat. En kvadrat, det som har sidan en meter. Den kvadraten får ju arean en kvadratmeter. 1 gånger 1 är 1 och så är det en kvadratmeter. Och nu var det intressant att veta hur många kvadratdecimeter det var samma sak också. Sidan en meter, då måste ju sidan också vara densamma som 10 decimeter, va? Och även den sidan är 10 decimeter. Och räknar jag ut arean då så blir det 10 gånger 10. Och då blir det 100 kvadratdecimeter. Alltså en kvadratmeter, så här va, är 100 stycken sådana här kvadratdecimeter. Okej, då är det här som är det magiska talet här nu. 100 ska jag göra någonting med. Och tittar vi under den tavelsudden igen. Det var ju faktiskt som så att man hade 450 kvadratdecimeter och skulle kolla hur många kvadratmeter det var. Nu ska vi göra någonting med 100 här, eftersom förhållandet var 1 kvadratmeter och 100 kvadratdecimeter. Ska vi antingen multiplicera eller dividera med 100. Aldrig ta och addera eller subtrahera, aldrig plus och minus, utan gånger eller delat. Och då frågar han så här, om vi har 450 kvadratdecimeter, kommer det att bli fler kvadratmeter då, eller kommer det bli färre kvadratmeter? Vi går från en liten sort till en större, då ska man alltid dela. Vi ska dela 450 med 100, och det är ganska lätt i huvudet. Det blir 4,50, alltså 4,5 kvadratmeter. Och så tänker man, är det här rimligt? Ja, men visst är det det. 450 sådana, det kan vara 4,5 stycken kvadratmeter. Okej, så i det här fallet så har vi då i kubik istället. En halv kubik decimeter, hur många kubik centimeter är det? Samma sak här, skippa att det står en siffra där framför, så tittar vi bara på själva enheterna. Så tänker vi, en sån, hur många såna kan det vara? Även här är det faktiskt ganska smidigt att rita, om inte man kommer ihåg på något annat sätt. Om jag ritar en kub, för när det handlar om kubik, då kan man tänka att det handlar om kuber. Och en kub, den är ju tredimensionell. En kubikdecimeter, det är ju precis den här, va? Tredimensionell så. Om jag ritar en sån så här, det behöver inte vara något konstverk, va? Och så tänker jag att det är en sån. En kubikdecimeter har jag ritat här nu. Sidan då på den kubikdecimetern, ja, den är ju en decimeter, va? Överallt. Det är en kub som jag ritar här. Det är lika långa sidor. Och räkna ut volymen på en kub, så tar jag den gånger den gånger den. Alltså sidan där gånger den sidan. Det blir botten, ytan, va? Och så gånger höjden. 1 gånger 1 gånger 1, det är 1 faktiskt. Nu går ju frågan hur många kubikcentimeter då? En decimeter, sidan är ju då istället, jag tänker centimeter, så är 10. Den sidan är också 10. Och den sidan är också 10, va? Nu tänker vi alltså centimetrarna här istället. Och volymen, 10 gånger 10 är 100. 100 gånger 10, ja, det blir 1000 kubikcentimeter. Alltså. En sån är 1000 sådana. Det magiska talet i det här fallet, det är 1000. Va? Nu lyfter jag på sudden där. Nu hade vi 0,5 kubikdecimeter, eller en halv kubikdecimeter. En kubikdecimeter var 1000 sådana och en halv. Ja, det måste ju vara hälften. Det måste vara 500 stycken kubikcentimeter. Eller man tänker nu så här. Jag går från en enhet som är lite större till en lite mindre.
då ska jag alltid multiplicera med det här magiska talet här då. Och 0,5 gånger 1000, det blir faktiskt 500. Så kan man göra. Lycka till!